första minut blev 8,306. Yeah.
pause it. Det är tredje plats, 7,294 för Max D. Då ska vi se vad vi för en dag lokal. Det är nästa! Som man säger på engelska. The black and green the ring machine. Leave us alone. She can smell right away. Love is dead in the world.
här som vi måste slå. Det är också punktering där som vi alla har sett. Och då får vi se Monster Mad Dalmatian. Har du knipit seger eller ledningen från Peter Nyman och Earth Shaker? Det är ett EFM. Totala mästare är... Yeah! Let's go!
Let's go. Tack så jättemycket Lars för att du får köra din master tour. Ja, det känns ju verkligen som att publiken har älskat dig idag. Vart kan vi se dig härnäst? Jag vet faktiskt inte var det blir härnäst. Ni kan gå in och kolla på vår Facebook-sida, Viking Master Trucks. Vi kommer att lägga ut det här vart vi är nästa gång. Men jag vet faktiskt inte just nu i skrivande stund vart det blir. Men som champion, då måste man ju fira ordentligt. Du har din fru med dig. Hur firar du ikväll? Ja, det blir att vi går ut hela gänget samlade. Alla som har hjälpt mig i princip de senaste veckorna inför den här showen. Så vi kommer gå ut och stå, äta lite god mat och kanske med en flaska champagne till och med. Som mästare får man ta en sovmorgon imorgon. Alltså, som mästare. Ja, imorgon är det sommaren. Det ska bli skönt. Fantastiskt. Tack så jättemycket, Friends Arena. Ni är helt underbara. Jag tycker ni stänger er själva en jättestora på. Fantastiskt, Friends. Vi syns nästa gång. To take the whole championship, but you did win the freestyle competition. How do you feel about that? Peter did a great job. He took me out racing. That knocked my points down. But hey, we came out with a vengeance for freestyle. Showed these great Monster Jam fans what Megalodon is all about. Det känns som att Charlie är ganska nöjd ändå. Även om han inte vann det totala mästerskapet så blev han vinnare i freestyle. Och han tyckte att Peter faktiskt gjorde ett ganska bra jobb också. Så han är helt okej med att inte ha knipit mästerskapet. Charlie, how would you celebrate tonight? Hey, I think we're gonna go out and do a Chucky dance in! Yeah! Chucky dance! Charlie Parker of Megalodon! Woohoo! Well, what a show. That was by far one of the craziest shows I'd ever been to. I have no idea what was going on. Here's everybody. There they all are. Monster Jam driver. Yeah! Show's over. Good stuff. Bye-bye. Yeah! The man! Yeah! Dude, you did it! Yeah! And then the Chucky dance.